Jag är inte så mycket för att ersätta människan så i första hand, utan jag vill ju gärna göra människan starkare. Som verksamhetschef så måste man lära sig hur använder man AI på bästa sätt i sin verksamhet. Och tänk ökad produktivitet och nya intäktsströmmar. Tänk skala upp företaget, att kunna ta hand om fler ärenden. Att kunna skala upp företaget och inte utan att behöva kicka personal. Vi har ju i EU nu högre begränsningar vad gäller AI än vad USA har eller vad Ryssland och Kina och sådär. Jag tycker det är bra med regulatoriska krav. Jag har inga problem med det. Jag tycker det är bra. Men sen så vill man ju inte hämma innovationskraft. Det är ju lite tråkigt att det också gör det samtidigt om man spänner åt skärpet hårt. Och det har man gjort nu. Välkommen hit Peter Nudge. Hej, tack. Hej, vad kul att du är här. Tack så mycket. Vi ska snacka AI tänkte jag. Ja, visst. Låter det relevant? Ja, absolut. Ja. Och en lyssnare kan ju då fundera på varför ska vi prata med Mr. Nudge? Vad har du för credentials gällande AI? Vill du dra en liten kort summering? Ja, nej men absolut. Nej, men jag körde igång, utvecklade och produktionssatte mitt första AI-projekt 2017. Så jag har hållit på ett par år. Tycker ändå att jag har ganska bra koll på det. Och innan det så har jag hållit på med IT plus 20 år. Så att jag har koll på IT-projekt och drar dem i mål. Och du är ju, för den som inte vet vem jag är så heter jag Robert. Jag har den här podden för att träffa smarta människor och prata om intressanta saker. Vi säljer ingenting här, men är man intresserad av Mr. Nudge eller mig så lägger jag en liten länk i beskrivningen också. Och du driver ju Violet AI Lab. Ja, eller bara Violet AI. Ja. Violet, ja. Precis. Kan du berätta kort om det bara? Ja, absolut. Nej, men Violet AI, ja, som jag lite sa, grundades mellan 2017 och 2018. Vårt första projekt var egentligen att vi skulle hjälpa ett europeiskt inkassobolag att tolka ryska domstolsbeslut. Och då gjorde vi det med hjälp av en språkmodell som heter Deep Pavlov. Och det gjorde vi väldigt effektivt och snabbt. Och, Deep Pavlov? Ja, hette den ryska språkmodellen. Okej. I Ryssland så har man ju inte liksom som vi har i Sverige, att man har liksom så här, men om någon ser med räkning så går det till en kassa och sen så går det till kronofogden. Utan där så blir det liksom det går upp till en domstol. Och sen så blir det ett domstolsbeslut. Och det här domstolsbeslutet, det blir ett dokument. Och det här dokumentet, det kommer ju då ner till finansbolaget. Och då sitter det en massa människor och ska tolka vem är skyldig vem och hur mycket och sådär. Och det här var ju väldigt så administrativt tung grej. Och då insåg vi väldigt fort då, ihop med det här europeiska inkassobolaget, att ja, men det här kan vi verkligen ta hjälp av. Vi kan automatisera stora delar så att de personerna som sitter och ska läsa och förstå vem som är skyldig vem pengar kan göra det här på ett mycket, mycket, mycket mer, vad ska man säga, en högre throughput och kunna göra det här mycket mer snabbt och säkert och inte behöva göra lika mycket repetitivt, kan man säga. Så det var 2018. Precis, så det var typ 6 år sedan bara. Ja, om jag räknar rätt. Ja, någonstans där. Ja. Den går snabbt ju. Ja, det går väldigt fort att göra. Så du var lite snabb på AI-bollen. Och jag tänkte vi skulle prata dels om AI för företag idag. Som ju sitter och kapprustar och funderar på i ledningsrummen hur man ska agera. Både små och stora bolag. Sen tänkte jag vi skulle prata lite bara privat. Hur man ska tänka kring AI och om det finns några coola grejer där. Vad som är coolast. Sverige, världen och framtiden. Just det. Ja. Så att om vi börjar och slå ner på företag, och det är där du i dagligdags är i kontakt med olika personer och olika typer av liksom, processer och flöden. Vad är det för utmaningar och problem gällande AI man står inför och vad är det man fokuserar på just nu, skulle du säga? Ja, men man kan säga så här, nu är vi ändå inom gränserna för Sverige här. Om vi pratar först Sverige så är det ju ganska oroväckande att vi liksom, i Sverige vi har adopterat AI inte lika bra som andra länder. Så vi ligger efter där. Och det kan man ju tycka, det är lite sådär, Sverige, vi brukar alltid vara liksom ett jäkligt liksom snabbt och framåt land så.
Och det har ju äntligen nu våra politiker förstått och börjar försöka accelerera här. Det finns en AI-kommission och det finns en rad massa olika saker. Får jag bara ställa frågan där, när du säger att vi är lite efter, menar du att utveckla AI eller att använda AI? Eller båda? Ja, att både och, att adoptera AI. Alltså om man tittar och jämför oss med andra länder och andra bolag, andra länder där det finns liknande bolag, så har de till en högre grad, ganska mycket högre grad, till och med nästan dubbelt så mycket adopterat. Alltså tagit in AI i sina verksamheter. Så det har tagit ganska lång tid för Sverige att komma in. Nu är det ju, känns det som att nu har vi ju kanske inte kommit ikapp, men nu känner man ju att alla är på gång, om man säger så då. Man kan säga att Sverige är lite som Apple där. Liksom. Vi är inte först på bollen, men när vi väl gör det, då går det snabbt och vi integrerar det brett. Liksom. Alla ska med på bollen. Liksom. Ja, nej, men det tror jag absolut. Men, nej, men lite så vad jag vill få fram det är att det har ju varit så att det är ett nytt begrepp och man har ju liksom förknippat AI med de här, liksom så här filmerna och saker som är så AI, som vad AI kanske kommer vara om väldigt lång tid. Och sen så kanske man har missat liksom att AI kan faktiskt användas väldigt effektivt för företag och i företag. Liksom för att hela idén för AI i företag, det är ju att skala upp produktiviteten och få fram nya intäktsströmmar och sådär. Man kan väl se det så att det första är ju så här att AI, det är ju liksom ett paraplybegrepp för massa teknologier. Om man tänker, om vi tittar bakåt, så här, vissa av oss var ju med när internet kom och sådär. Och då innan internet kom så var det många som var skeptiska. Liksom så här, man visste inte riktigt hur man ska ta det och sådär. Och så ser man vad vi är idag, så är ju AI, man kan säga internet är ju liksom en infrastruktur för AI. Nu handlar det väl ganska mycket om att förstå, men AI, liksom, så det är väldigt, väldigt brett begrepp. Så vad är AI för ett företag? Vad är AI för en ledningsgrupp och vem i ett företag? Om man driver ett företag traditionellt sett och så kommer AI in i bilden, då betyder det också att man måste ställa om lite organisatoriskt, och man måste, alltså ledningsgrupper och alltså verksamhetschefer, det är de som har koll på processer, det är de som har koll på allt som har med verksamheten att göra, och det är de som måste lära sig och förstå på vilket sätt man ska applicera eller hantera eller använda AI i verksamheten. De måste äga taktpinnen där. Man kan se sådana skräckexempel. Ibland funkar det bra, men att man bara ser det som ett IT-projekt. Ja, det är en ny liksom, teknologi, ett nytt teknologilager. Det är inte det sista teknologilagret heller. Både du och jag har ju sett liksom, det går i skikt, lager. Sen är det en ganska stor skillnad med AI, med att man kan använda sig av data, och man kan träna en modell som kan lära sig att göra någonting precis som en människa, eller till och med bättre än en människa. Så det handlar väldigt mycket om, vi vill ju prata med verksamhet och verksamhetschefer som kan processerna, som kan företaget, och det är oftast när de äger kontrollen, så kan de ihop med deras IT-avdelningar eller med konsulter som oss ta reda på utifrån liksom verksamhetens behov, var i verksamheten man först ska applicera AI och på vilket sätt man ska hantera det i ett företag. Och där när vi pratar processer och sådär, då är det digitala datahanteringsprocesser primärt då, antar jag. Det är inte fysiska processer. Nej, men om du tittar på ett företag uppifrån och ner, så varje företag har ju olika funktioner. En funktion kan ju vara marknad, liksom, eller en funktion kan vara, det finns ju en massa funktioner i ett företag. Och alla de här funktionerna har ju processer. Alltså någonting, det kan ju vara att hur ser det ut när det kommer in en kund? Vad gör vi då på ett försäkringsbolag? Ja, vi måste ankomstregistrera kunden. Vi kanske måste lägga in en viss detalj om kunden på ett ställe. Vi kanske måste stämma av någonting med ett annat. Sådär. Mycket av det har gjorts manuellt generellt. Det är en process. Så liksom en funktion eller en del i ett företag har ju många processer. Den klassiska byråkratin. Ja, men också att man måste ju, det är verksamhetschefen som ska kunna de här processerna, som kan de här processerna.
Och då kan inte AI bli bara så här typ att ledningsgruppen så här skakar av sig det och bara tänker att det där låt IT ta hand om det där. Och så kanske man har någon duktig CTO eller någonting. Ja, men kan inte ni hitta på någonting med AI? För det har vi liksom hört att det ska vara bra. Utan man måste verkligen seriöst träna in vad AI är för någonting, hur man ska använda sig av det och sen så sätta det uppifrån och ner. Man måste förstå det längst uppe. Och det är det jag tror, vi har ju mycket kontakt nu med ledningsgrupper och hjälper ledningsgrupper liksom det mest basala, alltså att förstå till en början. Och sen så efter det då reda ut men var i verksamheten har man mest nytta av av AI då. Och det kan vara ibland så är det så att det rinner ner i något, och alltså det rinner ner i att man hittar ganska tydliga grejer där om repetitiva saker. För det finns ju, inom AI så finns det ju dels finns det ju liksom ganska tekniskt svåra projekt eller så här processer eller saker som man kan lösa med ganska vad ska man säga, komplex teknologi. Men sen finns det också väldigt mycket processer som man kan automatisera med väldigt enkel, vad ska man säga, reptilaktig AI. Så att, Men då är det bara automation i princip, fast med någon typ av kanske liksom komponent som känner igen en viss typ av data eller något sånt. Ja, precis. Kan tolka en pdf eller vad det nu kan vara. Ja. Jag tänker, du säger ju nu att okej, det måste komma uppifrån och ner gällande liksom AI integrationen om man så vill. Andra jag pratar med säger ju också att det måste börja lite gräsrot, att de som sitter med uppgifter också måste vara lite mer agila och utforskande. Ja. Ser du någon konflikt däremellan eller i olika typer av bolag? Nej, vad jag menar är att, jag menar... För det jag ville bara säga är liksom som ChatGPT som ett exempel, som väl de flesta bolagen på någon nivå hoppas jag använder som ett exempel. Då. Ja. Begränsningen är ju nästan inte i vad den kan göra, utan mer vad man liksom nästan kommer på att man skulle vilja ha hjälp med. Jo. Nej, vad jag menar bara är att det är en företagsledning som leder ett företag. Och ledarna för företaget, om de inte vill eller alls förstår eller inte är med på AI-tåget, då är det klart att verksamheten, alltså boots on the ground, de kan ju börja använda ChatGPT och de kan börja automatisera saker själv och sådär, men man har ju en mycket, vad ska man säga, större fördel om de som driver och leder företagen och verksamheten, alltså de som är verksamhetschefer, om det är de som kan sitta som beställare. Just det. Så att de beställer vad de vill ha. De kan processerna, de kan företaget, de kan företagets mål på ett annat sätt än vad kanske en utvecklare kan och sådär. Och då är det väldigt bra om det är de som kan visa vägen och ha koll på och kan bestämma liksom var man ska applicera AI och på vilket sätt och sådär. Kan man kalla det för AI-policy inom en organisation? Eller? Nej, jag vill bara poängtera att det är inte bara ett IT-projekt, utan att det är ett verksamhetskritiskt projekt. Och i och med att det är ett verksamhetskritiskt projekt. Men det du kommer till, vi ska lyfta bort AI från IT-avdelningen och sätta det mer på liksom det hela operativa totalitära. Ja, jag vet inte, man ska inte lyfta bort det, för alla måste vara med, men det får inte bara vara ett IT-projekt. Nej. Utan och det är det inte liksom, utan AI som bäst, det görs när liksom när verksamheten är med och när ledningen förstår och tar beslut. Gällande just implementation i svenska företag, har du några liksom mardrömsexempel respektive bra exempel på vad som har hänt kanske senaste året i företag? Mardrömsexempel har jag kanske inte. Men... Okay, ja. Nej, men det tror jag faktiskt inte. Inga mardrömsexempel. Men några positiva då, liksom inspirerande stories. Ja, men om man tittar på det här med mardröm, så är det väl snarare liksom att man liksom hela tiden skjuter sig framför en för att man tycker att det är liksom lite svårt att ta i. Och det är ju lite mardröm att skjuta upp saker, det vet vi, det är ju aldrig bra. Sen så har det ju varit liksom en liten låg, eller som en liksom lågkonjunktur nu, och det har också varit att
Där har ju företagsledare stått och så här, när ska vi göra vad och sådär. Och då har det blivit liksom procrastination, alltså de har skjutit fram det lite till igen. Och det här tror jag kommer förändra på sig. Jag tror att man kommer vilja ta igen det här 2025. Så att de budgeterna som sätts nu till hösten för 2025, där kommer AI finnas med. I budgeterna som sattes för 2024 så hann liksom inte riktigt AI med. På alla ställen ska jag säga. Sen så är det så här också, och det vill jag verkligen poängtera, att även om jag säger att Sverige har legat efter och så finns det ju, vi träffar ju och jobbar med företag som ligger jättelångt fram också, så att det är inte så att alla svenska företag ligger efter. Vi har alltså föregångsexempel också. Nu pratar jag på, liksom, på ett brett skikt. Apropå det bara, liksom, har du någon generell bild över vilken typ av branschnisch som är längst fram respektive längst bak i Sverige? Eller alltså grovt målat liksom. Ja, men alltså så högteknologiska svenska bolag ligger ju långt fram. Alltså där de har. Men de har hållit på att jobba med AI innan jag började 2018. Så det absolut. Det finns det man vill komma, där man vill lyfta det är de företagen som kanske, man tittar till exempel på ett logistikbolag. Eller på ett logistikbolag, vi tar det så här. Då kan vi träffa ett logistikbolag en dag. Som har jättebra koll på sin data, som har gjort ett par jättebra liksom, AI-projekt, har liksom all infrastruktur implementerat redan i deras IT, liksom i deras IT, och har liksom en mogen data och AI, vad ska man säga, mognad. Alltså de är mogna och så. Det är ett logistikbolag. Sen veckan efter så träffar vi deras konkurrent. Och de kan omsätta ungefär lika mycket och vara ungefär men lika stora och sådär. Och det bolaget, konkurrenten, har inte någon koll på data. Deras data. Har inte koll, har inte kommit nästan någon vart. Och där, så det kan vara väldigt kuperat. Alltså det finns liksom, det är inte så jämnt, behöver det inte vara. Och där tänker jag ju att det bolaget som ligger efter har en jätteläxa att göra. Medan det bolag som redan har koll på sin data och har, vad ska man säga, kompetens och den här vanan liksom. För dem kommer det vara enklare att ta marknadsandelar. För dem kommer det vara enklare att öka produktiviteten med hjälp av AI. Och så. Så. Men för det bolaget där som ligger lite efter, och apropå som jag sa AI-policy, om det ens är ett begrepp, jag vet inte, men kanske borde vara. Ja. Men hur bör de tänka? Bör de ha någon liksom head of AI, eller bör de bara i styrelserummet sätta sig och bestämma att nu är det dags att börja städa lite grann och titta framåt? Eller vad är din rekommendation? Nej, rekommendationen är precis det du säger, att, alltså att börja ha koll på, okej, vad har vi för data? Sparar vi datat rätt? Skapar vi rätt förutsättningar för att kunna använda oss av AI-teknologi? Har vi rätt organisation? Ibland saknar man ju ett par olika funktioner för att kunna liksom accelerera. Så, vilka funktioner skulle det vara? Ja, men till exempel ganska enkel data scientist. Alltså, eller bara dataingenjör generellt. Eller bara, vad ska man säga, med rätt teknologi för att spara data på ett ställe. Eller ha koll på data så man kan bygga saker på datat. Typ affärssystem, CRM-aktigt? Eller? Ja, precis. Eller har du några andra smarta begrepp som jag inte känner till ens? Nej, men en ganska vanlig grej som vi hjälper företag med, det är ju att bygga liksom en dataplattform, alltså ett ställe där man kan ha data från ERP, där man kan ha data, där datat samlas och finns på ett strukturerat sätt. Har man det så är det mycket lättare att bygga en forecasting-modell, eller har man det så är det mycket lättare att bygga en talk-to-data-lösning, eller en språkmodell som man kan prata med det här datat, eller så att många ställen så är ett data på ett ställe, ett data på ett annat ställe. Så det är en ganska hög tröskel att komma igång och göra en lösning som kräver data från flera olika ställen då. Så kan man säga generellt. Nu kanske ett gammalt begrepp, jag vet inte, SharePoint. SharePoint, ja. Är det sånt man använder till det? Ja, SharePoint kan man använda i företag, och i ett fall vi bygger en AI-bibliotekarie där man då har sitt SharePoint-material på ett ställe.
Och det kan ju vara väldigt mycket information och filer och allt möjligt. Och så bygger vi ett lager emellan SharePoint. Så bygger vi ett gränssnitt så att personerna i fråga då kan prata och ställa frågor mot deras SharePoints via ett gränssnitt. Och då behöver man gränssnitt, åtkomst till de här SharePointsen och sen så behöver man en språkmodell eller en modell emellan som kan göra det möjligt för en att prata med SharePoint-datat. Okej. Coolt. Om vi bara stannar kvar lite på företags-Sverige. Finns det några coola nya AI-exempel där? Ja, det finns ju hur mycket som helst. De kan komma lite med baksidor också. Det finns ju ett svenskt finansbolag som inte alls för länge sedan gick ut med att de kunde liksom få bort 700 personer ur deras kundtjänst. Alltså de pratar om 2/3. Och det de gjorde då med liksom den Dagens Industri-inlägget var ju liksom att de gick ut och sa liksom att men fan, titta här, vi kommer spara en jäkla massa pengar, det är 700 personer som ska bort. Och sen så tänkte man kanske inte jättemycket på, eller de är ju smarta så det är klart att de visste att det skulle hända, men det kommer väldigt mycket klagomål. Jag menar, de flesta människor som sitter i kundtjänsten på det företaget, de ställer sig frågan liksom, kommer vi få sparken nu? Och det är ju lite det som, så de blev jätteoroliga. Och sen så i det här exemplet så kör man ju då den här automatiserade chattbotten mot kunderna, direkt mot kunderna. Så när du pratar med det finansbolaget om en produkt som du har köpt eller vad det nu kan vara, så får du svar direkt av deras AI-assistent. Så de har liksom inget mellanskikt däremellan, ingen human in the loop. Så de har fått jättemycket klagomål för det. Så det har blivit sämre kvalitet då på svaren man får till, eller? Ja, alltså min poäng är liksom så här, det de gick ut med var så här, ja men vi kommer kunna dra ner på 700 personer, alltså 2/3 av våra kundservice-medarbetare kommer få gå för att vi kör AI nu liksom. Just det. Och då tänker jag att det kanske är mycket bättre att tänka, istället för att tänka så enkelt och så snabbt att man kan skära ner på huvuden, så skulle jag nog hellre vilja se mer att man tänker, och det är det jag försöker banka in i huvudet på så många som möjligt, är att man ska öka produktiviteten hos de människorna som är på företag. Så låt säga att det här företaget skulle kunna säga så här istället. Vi har 700 medarbetare. Vi kommer kunna höja produktiviteten på dem med 70%. Det betyder att de skulle kunna ta hand om nästan dubbelt så många ärenden än vad de gör idag, utan att behöva anställa folk. Så och då får ju de som sitter där på kundtjänst förhoppningsvis en bättre arbetssituation och möjlighet till bättre förmåner istället för tvärtom. Ja, och företaget kan ju då ta hand om fler ärenden utan att behöva anställa flera. Och på så sätt så kommer de ju spara pengar. Och sen ett annat fel som och tjäna pengar dessutom. Ja, absolut. Ja, eftersom de behöver inte lägga på massa fler kostnader. För det är väl det som är lite skillnaden. Antingen så okej, här är omsättningen, vi ligger kvar på samma omsättning men vi drar ner kostnaden. Oj, bättre liksom vinst. Typ. Kul för aktieägarna. Eller så är det bara okej, vi har den här kostnadsmassan, låt oss se hur långt vi kan dra det snöret med modern teknik. Ja, skala upp med ökad produktivitet. Och det är ju mycket roligare, för liksom och det bygger ju gemenskap och team också. Låt oss tillsammans hitta på något som gör att vi får kortare arbetsdagar som många snackar om också. Generera mer kundvärde, för högre löner, roligare på jobbet. Ja, få mer gjort med hjälp av AI. Ja. Sorry, jag avbröt dig där. Nej, det eller var vi i mål? Nej, jag tror det, Och det för oss ju lite grann in då på nästa segment, vilket jag tänkte skulle vara lite på det privata planet. Och just det här med liksom, AI kommer ta ditt jobb, retoriken. Såg du på, vad hette han, den här snubben? Jag skrev upp det någonstans. Leopold Aschenbrenner. Det var en avhoppare från OpenAI häromveckan. Som jag såg någon podcast på 4,5 timmar. När han satt och snackade om massa intressanta saker. Just angående att OpenAI själva prognostiserar en AGI vid 2027 tror jag, enligt deras tankar.
sen vet man inte, men ingen vet. Men framförallt så nämnde han någonting som han kallade för drop and remote worker. Jaha. Känner du till det begreppet? Nej. Vilket i princip är då att du liksom lär upp en modell eller en AI-låda som egentligen är som en anställd fast jobbar 100 gånger snabbare. Som man då antingen kan abonnera på från någon av de här stora bolagen eller liksom sätta upp och köpa och bara... Ja, men precis. Jo, men det där är det mycket att prata om. Så känner jag inte just till det här begreppet. Jo, men precis. Ja, men det känner jag till. Och hur ser du på det och hur ska man tänka liksom, om man är, oavsett om du är på ett liksom, mer AI-moget bolag eller ett mindre AI-moget bolag liksom, som anställd eller som privatperson? Utifrån privatpersonperspektiv? Ja, jag antar det. Nej, men där tänker vi är alla privatpersoner någonstans ju. Ja, nej men alltså så utifrån ett effektivitetsperspektiv och ett företagsperspektiv så tycker jag såklart att det är alldeles utmärkt att man kan hyra en AI-assistent att göra marknadsförares jobb till exempel. Att man hyr en likvärdig funktion. Det är ju det jag säljer. Jag säljer ju, vi har ju till exempel en robot som bara kan liksom ta emot ordrar och som vi hyr ut på månadsbasis. Så att jag är ju för det som Leopold pratar om och jag jobbar ju med det och säljer ju det. Sen så utifrån ett privat, eller vad ska man säga, utifrån ett personen som sitter där och gör det här jobbet idag, så alltså min önskan är att man ska tänka så att man ska kunna skala upp, att man ska kunna vara färre personer och att man ska kunna skala upp företagen med hjälp av de här AI. Jag är inte så mycket för att ersätta människan så i första hand, utan jag vill ju gärna göra människan starkare. Alltså om vi har en marknadsavdelning på 3 personer så vill man ju jättegärna kunna göra jobb för 30 personer på den marknadsavdelningen. Sen vet jag inte vad slutet är på den ekvationen, men och så privat sett så tänker jag att var det kommer sluta, och jag förstår att det är flera som är rädda liksom för sina jobb och tänker att men hur ska jag kunna mäta mig med en sån här smart robot, och jag är en ganska enkel människa. Den här roboten kan ju göra jättemycket liksom, som inte jag kan och vara effektiv. Ja, men vi är ju apor i kostym på liksom, gränsen av vår förmåga på något sätt just nu, känns det som. Ja. Nej, och där har jag nog inte riktigt något egentligen svar mer än att en människa behöver ju ha någon form av slags inkomstkälla. Så jag tänker att det viktigaste för en människa, det är ju att designa sitt liv efter hur kan jag vara lycklig och tillfreds och leva ett liv som där jag mår bra och kanske inte liksom mäta sig mot en robot. Men sen så är det ju så att alla de här enkla tjänsterna, allt som en robot kommer att göra och kan göra, kommer ju en robot göra, en AI göra. Sen tror jag att det kommer bli någonting nytt för människan att göra. Det kommer bli vi kommer styra robotarna, vi kommer få andra titlar, och så har det alltid varit. Man har alltid varit liksom orolig för att när tryckpressen kom, då slog de ju sönder tryckpressarna i London där. Ja, då fick ju munkarna, då blir de arbetslösa. För de som satt och manuellt skrev av böcker liksom. Ja, men exakt. Så jag tror att det kommer liksom bli det blir nya titlar, det blir nytt sätt att arbeta på. Och nu är vi i en tid där det är lite osäkert vad det ska vara eller vad det blir. Och då uppstår också en osäkerhet och en rädsla. Men jag känner mig ganska lugn för framtiden ändå, att det kommer finnas saker för människor att göra. Det kommer det alltid göra, tror jag. Det finns också ett begrepp som jag har hört som heter, jag tror inte jag skrev upp det, men artificiell supervishet, alltså wisdom. Ser du till det begreppet? Nej, men det är ju precis, alltså det är en slags vishet med intelligens, eller hur? Ja, precis, men lite grann som i vår mänskliga värld så liksom, röstar vi på människor som representerar oss och som på något sätt då ska komma med vishet och fatta rätt typ av beslut lokalt och geopolitiskt och så vidare. Och då är det lite så här som i USA där, liksom 2 lag, 50-50, och det blir massa konflikter. Och teoretiskt sett då, om man har
supervishet, någon typ av AI-gud eller vad vi nu vill kalla det för. Ja. Som, och jag hörde då att människor generellt sett alignar ungefär till liksom 80-90% i vad vi tycker. Alltså vår empatiska förmåga, vad vi tycker liksom, och så. Så att kommer man med någon som är jävligt vis där, bör vi ju kunna få en bättre demokrati egentligen på något sätt. Sen är frågan om vi vill lämna ifrån oss det då. Ja, men det kommer vi göra, tror jag. Nu kommer vi in på det filosofiska lite för tidigt kanske, men vi kör på. Nej, men det är väl okej. Nej, men det är väl självklart så att, alltså för att ta beslut så räcker ju en människa till en viss bit. Sen att för en människa kan det fortfarande ta liksom det final beslutet, men jag tror att människans beslut, den blir mycket bättre, människor kan ta mycket bättre beslut om man får hjälp av AI att liksom, vad ska man säga, ge förslag på beslut. Ja, det var ju lite dit de ville komma liksom. Ja, för att AI kan ju ha koll på väldigt mycket mer information. AI kan ju tränas upp på vad människan generellt tycker. Ja, exakt. AI kan ju tränas upp på att utefter en viss typ av nivå, både känslomässigt och vad ska man säga, ekonomiskt och alla de liksom, vad ska man säga, sakerna som ska vägas in, så kan ju AI hjälpa människan som är yttersta beslutsfattare med underlag, alltså beslutsstöd. Och det här tror jag, det kommer ju bara bli mer och mer av det. Det tror jag, absolut. Precis, och dessutom kunna redogöra tydligt för hur man kom fram till, ja men det här är en rekommendation som 70-80% av befolkningen bör kunna ställa sig bakom, och här är why liksom. Istället för att vi har liksom personer som tror sig vara smarta som står i tv och debatterar liksom. Ja, nej, men de är oftast ganska egocentriska och... Ja, människan är ju easily corrupted också. Ja, och det blandar sig i massa mänskliga biases i det där. Men vad heter det, absolut, men det tänker jag att det är verkligen redan nu liksom. Jag menar, politiker, beslutsfattare, alla de ska ju använda sig av, kunna liksom summera en situation och utefter det kunna ta ett beslut. Och det är klart att en AI kan ju summera saker och ha koll på väldigt mycket större, vad ska man säga, datamängder eller informationsmängder, och utefter det då kunna hjälpa människan med ett beslutsstöd. Och så är det ju idag på många ställen. Men som är alltid när det kommer liksom, om det finns en viss typ av maktstruktur, vilket det ju finns, vi har någon typ av status quo liksom, och sen så kommer det ett annat då, yttre hot då, på något sätt liksom. Hur tänker people on the top kring det? Hur menar du med ett yttre hot då? Ja, men om vi har en tes att en politiker, typ, ja, men om vi kallar Putin för politiker då, eller en makthavare vill behålla sin maktposition. Ja. Och sen så kommer det faktiskt en rörelse eller någon typ av inflytande med bättre data, bättre beslutsförmåga, en bättre liksom, möjlighet egentligen. Jag menar, Putin kommer ju inte släppa ifrån sig det, som ett exempel då, i den lilla paketeringen. Ja. Nej, men om det här lilla nya gänget är så mycket smartare och kan borra sig förbi Putin, så kommer de ju klara av att göra det till slut. Men det är inte så att alltså Putin använder sig också av AI, eller hur menar du att nej, jag vet inte. Ja, och det är också intressant, du nämnde ju Deep Pavlov tidigare, vilket låter väldigt ryskt. Ja, det är en rysk språkmodell. Exakt, och det här var då liksom 2018. Ja, precis, ett gäng år sedan. Ja. Om vi bara rör oss ut i världen då, hur bra är Ryssland på AI? Det är väldigt svårt att säga så, men Ryssland, det finns otroligt duktiga utvecklare i Ryssland. Ryssland ligger bakom väldigt mycket teknologi och är väldigt duktiga på IT generellt. Men det är svårt för mig, det är precis som vi tittar på så skala, så här, men hur mycket har Kina investerat i AI, hur mycket har USA investerat i AI, så finns det i grafer, men det är ganska lite insyn i Kina har vi. Av naturliga skäl. Ja, och samma med Ryssland liksom.
Och USA är det lite lättare att tro på, liksom, på siffrorna och sådär. Men Ja, förutom det som är liksom i hemligt militärt dunkel där, det har man ingen koll på. ja, men de ligger nog ganska långt fram tror jag. Mm. Med underrättsverksamhet och sådär. Alltså, så nej, men jag tror att de ligger längre fram än vad vi tror. Bör man vara lite orolig kring just Kina och Ryssland? Och jag vet inte, Nordkorea vet jag inte om de har så mycket AI-forskning, men Ja, alltså Nordkorea vet inte heller. Alltså, men de kan väl kanske få stöd från Kina och Ryssland då, i värsta fall. ja, nej, men precis. Jag har inte jättebra... Jag skulle säga så här, det är ett jäkligt osäkert läge i världen generellt. Jag menar, går man tillbaka i mänskligheten, vi har haft ett par krig. Och nu vet vi att även om inte liksom, och även om inte alla vapen liksom har AI i sig än, så är det ju det utvecklas ju väldigt mycket vapen med AI. Där AI liksom är en funktion i ett vapen och sådär. Så att, Men styrningen typ. ja, absolut. För det känns ju som en del av de här proxykrigen som pågår nu är liksom, om man nu ska vara konspiratoriskt lagd, Ja. nästan liksom påbörjade för att testa olika typer av AI-vapen. Ja, nej men jag har ganska dålig koll på vapen och AI. Det är ingenting som intresserar mig så mycket så att det är ingenting jag vill kontribuera till själv, utan jag är väldigt fokuserad på verksamheter och på businesses liksom så som ska använda AI. Men det är klart att det största hotet med AI är just när AI kommer in i vapen och i vad ska man säga, i situationer där en entitet vill förgöra en annan entitet. Nej, men det är ju lite läskigt att tänka kring och sådär. Ja, speciellt om du har makt från början och kunna liksom kontrollera massan eller vapen med hjälp av AI. Det blir ju en enorm hävstångseffekt ju. Ja, nej, men så har det väl alltid varit liksom att även när vi höll på med spjut liksom att ja, men den som kunde vässa sitt spjut på ett bäst sätt hade liksom en teknisk fördel. Och så kommer det väl alltid att vara, bara att nu kommer det kommer ju se ut på ett helt annat sätt. Jag menar, när tyskarna kom med pansarvagnar mot polackerna som kom på hästar, då blev det köttfärs av polackerna. Och det var ju för att tyskarna hade byggt pansarvagn. Sen kommer de här liksom teknologiska skikten och fördelarna med hjälp av teknologi. Och så ser det ut idag. Alltså amerikanska vapen har AI i sig. Israel är otroligt duktiga på både AI och på vapen. Ryssland utvecklar säkert massa som inte vi känner till. Kina är helt säker på att man använder sig av det. Inte bara i vapen utan även i liksom planeringen. Och övervakning är väldigt mycket AI i. Nej, men så det är ju intressant också. Men jag hoppas ju väldigt mycket på, och det gör vi väl alla, liksom att människan någon gång ska bli så pass modern att vi kan hitta ett sätt att leva med varandra utan att behöva kriga på det sättet som vi alltid har gjort. Men det kanske är en utopi. Det kanske aldrig händer. Ja, men det känns ju lite som att vi har ju liksom våra slagg-DNA-produkter som gör att vi fungerar på ett visst sätt. Och det är liksom, det finns en koefficient av bråk inbyggt där. För annars har vi inte kommit dit vi hade kommit. Liksom. Nej. Och då är ju den filosofiskt stora frågan där om vi nu står i ett skifte att AI de facto kan gå in och linjera oss på ett bättre sätt än vad vi själva klarar av att göra. Ja, du menar att AI skulle hjälpa oss att komma till freds? Ja, på något sätt, ja. Det är väl lite den, om vi nu ska dra det utopiska spåret framåt, så är det väl liksom, det är typ enda vägen som jag ser. Ja, för vi är ju samma som rent biologiskt som vi var för liksom 10 000 år sedan i princip. Ja, nej, jag har svårt att resonera kring det. Nu tror jag att i och med att vi är människor och vi är begränsade till rätt mycket, så tror jag att vi bara kommer använda mer och mer teknologi för att utveckla vapen.
för att försvara oss och förgöra motståndaren. Och då, det för oss in på en läskig väg. Ja, men helt klart. Och om vi då fortsätter ute i världen, vi pratade tidigare om AI Act. Kan du berätta lite om det? Ja, absolut. Nej, men AI Act är ju en EU-specifik lag eller regulatoriska krav som egentligen har 4 olika beståndsdelar. Där toppen är liksom det som är förbjudet. Man säger, längst upp på toppen, det är saker som man inte får göra. Är det här på liksom, ritbordet eller är det implementerat? Nej, det håller på att implementeras. Men det finns en EU-act som kommer slå lagat i kraft. Och på den liksom högrisknivån som är risknivå 3 av de här 4 så ställer man ganska höga krav på. Om du till exempel är ett finansbolag så behöver du ha någon som är ansvarig för AI. Och du måste vara transparent. Alltså du måste kunna förklara hur din AI fungerar. Du måste ha monitorering. Alltså det måste monitoreras så inte AI ballar ur. Så den måste monitoreras. Så det kommer med en rad massa olika, ska man säga, krav. Men det känns som en så här del från Finansinspektionen som vanligt, de här regulatoriska grejerna som fondbolag och sånt behöver ha koll på, eller tänker jag? Nej, det här är ju, ja, alltså Finansinspektionen, de har ju fortfarande sin det har ju, om det är ett finansbolag så har du ju liksom, då måste du fylla upp krav på ett sätt. Men om du är ett finansbolag och använder AI, då måste du ju kunna vara transparent, du måste kunna se till att du följer GDPR och att du, som jag sa, har en ansvarig utgivare. Att du monitorerar AI och så här. Så det kommer massa krav på så sätt. Så att det blir till krav förutom de kraven som till exempel man har bara för att man är ett kreditmarknadsbolag eller en bank eller sådär. Så att det är ytterligare krav kan man säga på så. Och angående monitorering av AI. En del säger ju att vi inte riktigt ens förstår hur AI funkar själva. Ja. Hur monitorerar man då bäst? Ja, men precis. Nej, men låt säga då att du har en AI som fungerar i ditt företag. Då måste du ju förstå. Då kan du inte ha en AI som du inte förstår. För det första, du måste förstå. Och det kan ju vara att du... Ja, men du kan ju mäta input och output. Liksom. Ja, men vad jag menar är att du måste ju kunna... För att vara transparent, då måste du ju kunna säga... Då måste du ju kunna vara öppen med vilket data tränar du den här AI:n på. Vad har du ställt in AI:n på? Vilken nivå eller vilket sätt ska den ta beslut? Och sen så måste du kunna övervaka det som kommer ut. Och monitorera det som går in och ut ur den här AI:n. Och ha koll på det. Det är inte så svårt. Det är inte så att du använder av AI i en blackbox där du inte kan förklara. Du måste kunna förklara vad det är som händer. Och så länge du kan göra det så kan du ju klara dig förbi en sån här koll, om man säger då. Jag tänker på han Leopold igen, avhopparen från OpenAI. Apropå AGI-tesen där om ett par år enligt OpenAIs egna modeller. Den baseras ju också på att AI börjar iterera sig själv. Det är därför de tror att där helt plötsligt så händer någonting. Liksom. Just det. Att den vidareutvecklar sig själv. Ja, exakt. Och då blir det ju liksom från något som är svårt för oss att begripa till någonting som teoretiskt sett är omöjligt för oss att begripa. Ja. Tänker jag. Men nu är det återigen ute på in the fringe. Men jag menar, det som är så intressant är att vi pratar ju bara om det här nu stämmer liksom ett antal år framåt. Ja. Nej, men då kommer det komma nya regulatoriska krav då för det. Så nu försöker ju lagen följa upp det som ligger på bordet idag. Och det är bra med regulations. Det är bara, man får kanske inte ha för hårda krav, för då är det svårt med innovation och så där. Då blir det lätt att man är väldigt begränsad. Men jag tycker att det är bra, för jag vill inte heller att det ska spåra ur. Men sen så, det är precis som skatt.
nu skattar vi 50% och vill ta ut ett belopp. Det är klart det hade varit lite bättre om det hade varit 30. Men jag är ju för skatt. Jag vill ju att vi ska ha skatt, för att jag vill ju leva ett gott samhälle. Men där vill jag ju stoppa in AI så snabbt som möjligt och se till att skattepengarna används på ett vist sätt. Det är väl det som är problemet när du och jag som entreprenörer kämpar för varenda krona, kanske liksom undviker att ta ut lön under perioder för att det går sämre eller whatever. Och sen så helt plötsligt så lägger staten miljarders kronor på skitprojekt för att det är inte deras pengar. Nej, men där vill man ju ha en AI som representerar mig. Ja. Jag har inte heller något problem med skatt. Jag menar, vi lever i världens bästa land. Ja, nej, men det görs ju lite bra AI-projekt nu. Det var ju någon som började scanna massa fakturor från kommuner och insåg att de liksom lägger pengar på svågrars företag. Och, ja, men Jens Nylander där. Ja, men precis. Jens Nylander är jättebra gjort. Alltså, otroligt bra. Jag älskar verkligen tillämpningssättet. Jag tycker han var verkligen bright. Det är verkligen en bright kille. Jag hade faktiskt honom inbokad, men sen blev han sjuk och sen har han dodgat mig, så jag hoppas att någon som lyssnar kan sparka lite på honom och komma hit. Han dyker upp. Vad heter det? Han kommer säkert. Ja, precis. Nej, men så vad heter det? Nej, men sen det där politiska, liksom vad politikerna lägger pengar på. Det är klart att jag kan gå och irritera mig på saker ibland också. Man betalar så mycket skatt och sen så ser man vad som händer i samhället, så tycker man att nej, men det här... Med den budget som ni har, det vill säga hälften av allt vi liksom genererar, borde ni göra ett bättre jobb, bara rent spontant. Ja. Men jag tror som entreprenör eller företagare så är det så här, jag fokuserar på att skapa värde och göra mina kunder och anställda glada. Det är mitt jobb. Ja. Sen visst, ni tar hälften, ni ser till att samhället funkar. Ja. Det är så här, man orkar liksom inte bry sig om detaljerna heller. Så svensk politik för mig är ganska ointressant. Partipolitik i alla fall. Ja, okej. Nej men som sagt, för mig som småföretagare, så jag försöker följa reglerna, och jag vill bidra såklart, och jag tycker det är jätteviktigt när men att kunna vara, och jag är stolt också att vara skattebetalare, och jag vill ju dra på de benefitsen som finns, och att mina barn och framtida generationer och vi i Sverige ska kunna ha en stabilitet, tycker jag. Det är ju jätteviktigt. Det är en trygghet för alla oss. Verkligen. Så det känns otroligt viktigt. Men tillbaka till det som var grundfrågan då med EU-Act och regulatoriska saker, så tycker jag också att det är bra att vi har det, och det ställer lite högre krav på svenska företag, men det är tillbaka till det här vi pratade om med ledningsgruppen och sådär, att det är samma där, att verksamhetscheferna och ledningen, de måste kunna mappa ut och ha tillräckligt mycket kunskap för att förstå var i ens verksamhet ska vi använda AI bäst. Och sen så också, när man har rätt ut det, så måste man ju också reda ut liksom, vilka regulatoriska krav behöver vi kunna upprätthålla, behöver vi kunna förstå och kunna vara transparenta med, så att man gör hela paketet, så att man inte bara gör en chatbot snabbt för att det är ett buzzword och så missar man hela den regulatoriska biten, eller man gör massa anställda ledsna, utan att innan man sätter igång eller publicerar AI, så ska man ha liksom sett över hela bilden, så att man vet att det blir så att det är hållbart helt enkelt, och att man håller en så hög etik så att man klarar av alltså de regulatoriska kraven. Jag tänker på VCAG, om du känner till, så här tillgänglighetsdirektiv. Det är ju något som håller på när man bygger webb. Liksom kontrast och färg och textstorlek, och liksom alla ska vara välkomna. Den regulatoriska strukturen från EU rullas ju ut, men har också olika tiers liksom. För jag tänker, vilket ju är bra, så är du stor bank så har du liksom allt det här att förhålla dig till. Är du ett mindre bolag så behöver du förhålla dig till det där. Så är jag tänker bara så att liksom, kring AI också, är AI-akten på något sätt liksom snällare mot mindre aktörer för att det inte ska bli en gatekeeper? Eller? Det är inte storleken, utan det är snarare vad du ska göra med AI. Som sa, den är uppdelad av de här 4 olika, där du har liksom, på toppen så är det strängt förbjudet, du får inte göra. Och sen så har du ju skiktat hela vägen ner till botten. Ner till botten så ska du använda AI på det sättet, så kan du göra det fritt.
Det är det när börjar komma in när du börjar hantera personuppgifter eller när du är ett finansbolag som jag sa, eller liksom att men du hanterar data som inte men du behöver ha en förhållare till EU Act och hålla en viss höjd på etiken och transparent, vad ska kunna vara transparent och sådär. Och veta vad du, och det är väl det som är en stor grej liksom med de här, vad du häller in i de här AI-modellerna. Vad är det häller in för typ av data och vad det datat hamnar någonstans. Som ett finansbolag är tvingat liksom ha koll på sitt data. De behöver köra som man kallar lokalt eller on-premises. Då behöver de här modellerna också vara lokala. Får inte datat försvinna bort till USA. Man litar ju inte på USA. USA är ju inte ett datasäkert land i våra ögon hela vägen. Så hos de företagen som du jobbar med så är det on-premises lösningar primärt ni sätter upp, eller? Beroende på vilken lösning som det är så kör man ju olika typer av lösningar. Och vilket typ av beroende på vilket typ av data så använder man ju sig av en lösning som passar problemet och det datat som man hanterar för att man ska kunna hålla liksom en hållbar lösning. Liksom, kör ni open source LLMs eller är det vissa liksom proprietära ramverk som ni rekommenderar eller förespråkar? Men tillbaka till situation. I vissa situationer så kan vi använda GPT-4 rakt av. Det gör vi i vissa projekt. I andra projekt kanske är lite mer, vad ska man säga, där är projekt där man behöver hosta modellerna själv. Då är det open source. Då tar man en open source-modell och så tränar man upp den på kundens specifika data. Och så publicerar man den lokalt eller på ett sätt som är säkert då för företaget så att datat inte försvinner. Eller att man kan helt enkelt ha koll och kunna spåra saker så här. Så det är lite beroende på vilket problem man ska lösa, vilket data man ska hantera och för vilket bolag det är. Jag hörde också begreppet råintelligens. Ja. Alltså att det är många nya begrepp här. Ja, jag vet inte. Det är råintelligens. Det är jag som flummar runt och kollar på alla konstiga AI-klipp. Men det får man väl göra om man är nörd, tycker jag. Ja, det är ju så man lär sig grejer. Men just då apropå för att alltså, i ett företag om du drar ner en färdig LLM så har ju den en nivå av intelligens. Den är ju redan tränad brett liksom. Just det. Och det är det de kallar för råintelligens. Och sen så kommer du in med kundens data och liksom nischar ner den till sin arbetsuppgift. Så, jag hade väl ingen fråga kopplad till det, men om jag ska ställa en fråga eller veckla ut det lite grann, så tänker jag mig att den här råintelligensen är väl baserad på i princip all data på internet. Ish. Ja, det finns ju ställen, Hugging Face, och det finns olika ställen där det finns massvis med olika modeller som är tränade på olika sätt. Och låt säga att vi ska lösa ett problem på ett företag i en viss process. Det kan vara att vi vill matcha CV:n med jobb. Låt vi ta det som ett exempel. Och så ska vi, göra det för ett företag. Så då behöver vi en modell som kan göra det här. Där känns det lite GDPR-igt, så låt oss anta att vi kör den lokalt då. Ja, då kör vi den lokalt i Stockholm på AWS till exempel. Som vi gör i ett fall faktiskt. Då vill vi hitta en modell som passar det här problemet. Som har tränats på ett visst sätt, som har en viss rå intelligens. Och där ute så finns det massvis med open source modeller. Så då är ju ganska mycket arbetet att hitta vilken modell, vilken rå intelligens passar bäst för vårt problem och ha den utgångspunkten som gör det enkelt för oss att bygga vidare på den. Men då använder du AI för att hitta rätt modell säkert? Nej, det gör vi inte. Okay. Då använder vi bara common sense. Ja, okay. Ja, alltså det är en data scientist som just det. Ja. Jag fattar. Förlåt, jag avbröt dig där. Det är lugnt. Eller var du klar? Ja, jag var klar. Okej. En annan fråga på AI Act då. För vi i EU är ju bra på regulatorisk heter. Ja. Apropå liksom Cambridge Analytica, Facebook kom väl så här som vanligt 4, 5, 6 år efter att liksom entreprenören hittade liksom ett hål i systemet. Det känns väl lite samma med AI kanske också. Men jag tänker bara, om vi skapar massa regler i EU så är det bra naturligtvis, men det gör ju också att det blir svårare för oss, och som du var inne på initialt, kanske konkurrera med
amerikanska motsvarande verksamheter. Ja. Eller kinesiska eller så. Ja. Hur tänker du kring det? Nej, men jag tänker att det är klart, det är ju, vi har ju i EU nu högre begränsningar vad gäller AI än vad USA har eller vad Ryssland och Kina och sådär. Nej, men åter tillbaka till det som jag sa. Jag tycker det är bra med regulatoriska krav. Jag har inga problem med det. Jag tycker det är bra. Men sen så vill man ju inte hämma innovationskraft. Och det är ju lite tråkigt att det också gör det samtidigt om man spänner åt skärpet hårt. Och det har man gjort nu. Man spänner åt, kanske lite hårt. Och det gör man ju dels för att det inte ska balla ur så sätt. Så att jag är ju lite kluven där, måste jag säga. För att jag är för det. Men till en viss gräns. Och exakt vad den gränsen är, det är svårt för mig att säga. Men jag tycker vissa saker här, EU Act är ju liksom väldigt rimliga saker bara. Jag vill ju gärna liksom vara i en och vara verksam i en världsdel som ligger först och som är innovativ och sådär. Men sen så vill jag inte göra det på bekostnad av någonting som jag kanske inte känner till. Så det är tillbaka till skatterna där. Jag tycker det är bra med krav. Sen så tycker jag inte när det är bra med krav som gör att det liksom kanske hämmar allt för mycket. Nej, men risken blir ju lite som man kikar på USA och liksom jättestora organisationer också. Att de får ju helt andra, liksom, alltså för dem är ju de här regulatoriska grejerna inga problem. För de har ju 1000 advokater att sätta på det eller komma runt det eller liksom skatteplanera, om vi nu tittar på... Ja, men de har inte lika mycket krav heller, för de har inget EU-akt. Nej, exakt. Men precis. Och är det så att det skulle bli regulatoriskt så kan ju storbolagen bara, men nu sätter vi vår server på Cayman Islands och sådär som de har gjort i alla år också. Så att det blir liksom, det drabbar ju alltid den mindre aktören när det kommer till, känner väl jag, regulatoriskt också. Ja, det är tuffare för en mindre aktör att ta sig igenom det där och kunna, vad ska man säga, tillhandahålla allt det som EU-akt vill. För det är ju dyrt. Ja. Så att om jag ska vara lite politisk så, jag menar, arbetstillfällena skapas ju i småbolagen, sägs det. Så Ja. att, då tycker jag att vi ska göra enklare för småbolag, svårare för storbolag. Ja, men och så är det ju lite. Men du skulle ju inte vilja att någon häller in kanske ditt persondata i en amerikansk modell. Nej. Och information om dig läcker till USA. Och att USA, tack vare att de har en modell som de säger att 90% av svenska företag skulle ha, du vill ju inte att den informationen ska finnas i USA. Nej, absolut. För bara följdfråga, du sa att du använde AWS, alltså Amazon ju. Ja, vi har flera certifierade utvecklare för AWS. Men bara jag som är dum i huvudet då, men är inte det i USA då någonstans på Amazon? Eller är det en lokal Amazon? Nej, men där vi kör våra grejer nu här, då är det i Stockholm. Då är det garanterat. Och det är för GDP, för att vi ska klara av GDPR-kraven. Så finns servrarna i Stockholm. Okej, så det är bara frameworket liksom? Ja, det är där filen. Då lämnar inte filen Sverige. Så då kör man modellerna lokalt i Stockholm. Om vi tittar lite mer privat då. Apple-eventet. Apple Jättekul. Intelligence. Ja, häftigt. Vad jag tycker om Apple. Jag gillar verkligen dem. Ja, men de kan ju verkligen ta ett koncept och göra det tillgängligt för pensionärer och småbarn. Ja. Vilket är kul. Ja, nej, men det första jag tänkte på när jag såg att det här Apple Intelligence, i och med att det är akronym, blir ju AI. Ja. Det är att liksom, när man ser sådär, om 2 år så kommer det vara så intervjuer så här, någon frågar så här, okej, hej, vad är AI akronym, eller vad är förkortning av? Då kommer ju flera säga så, Apple Intelligence. Alltså de är ju branding-experter. Ja, sen så är det så här, det följs ju så självklart för dem att göra det här. Och det är det som är så häftigt, för Apple är ju ett jättekult bolag, tycker jag. Sen tycker jag ju det är hemskt på ett sätt när AI kommer in i bilden så mycket i telefonerna för barn och unga. Alltså man kan göra väldigt mycket och det finns väldigt mycket hjälpmedel och sådär. Men det binder ju fast den otroligt mycket också i hela upplevelsen. Vilket gör att man skapar ju vad ska man säga, en människa som hela tiden liksom integrerar med sin telefon är inte heller bra liksom.
Och unga människor, också väldigt många vuxna, de förstår ju inte att det är en algoritm där bakom som försöker få dig fäst. Som försöker få dig att använda dem hela tiden. Så det finns ju en baksida också som är ganska mörk, tycker jag. Ja, men då kommer vi in på hela den här dopaminhacking och liksom attention span, ekonomin. Och där har vi ju varit nu i 10-15 år sedan. Liksom. Och det blir ju bara värre och värre. Och AI är väl liksom, det kan vara lite gasolin på elden. Men om vi bara kikar på Apples specifika produkter eller tjänster där med AI. Det de har ju guardrailat väldigt mycket kring det de rullar ut. Så att det är ju väldigt så här, och så privacy lägger de ju väldigt mycket en fas på. Men just som bilder, du kan välja cartoon eller sketch typ liksom. Det är så här väldigt så här, det ska inte kunna deepfakas här. Det ska vara liksom helt och rent och disneyfierat liksom. Just det. Och det är väl bra? Kanske? Ja, det är bra. Nej, men just deras features som kommer att rullas ut nu då, det kanske inte de jag menar när jag tänker på det här, men det är ju snarare vad som är bakom liksom TikTok eller bakom Snapchat eller bakom de här apparna som barn använder. Att man får ju, jag har en 11-årig dotter. Jag med. Ja, och då får man ju kanske försöka få dem att förstå att det som finns på de här sociala plattformarna, med YouTube och så vidare, i många fall så vill ju de styra en till att titta på ett visst innehåll, och då är det ju en algoritm bakom det som liksom en 11-åring eller en 40-åring inte alls kan klara av och vad ska man säga, matcha sig mot, för den algoritmen är ju tok mycket smartare. Och den vill ju hela tiden, den har ett kommersiellt uppdrag. Den vill ju hela tiden att du ska bli fast i vad den tycker att du ska bli fast i. Och den vinner ju väldigt mycket. Så det gäller ju att öka kunskapen i det här. Och jag tycker också att man i skolan borde prata om det här mycket tidigare. Nu är skolan fortfarande på samma sätt i princip som den var när vi var små. Men i det här nya digitala landskapet så borde vi ha nästan en klass om det, eller ett ämne kring det väldigt tidigt. Vad det här är för någonting, vad det innebär, och så att man i tidig ålder lär sig att ha någon slags liksom ett sätt att skydda sig mot det här. Nej, men det är ju som när Instagram, det var väl egentligen där det kom med liksom filter och Facetune och att det liksom blev mer plastic egentligen, alltså en förskönad bild av verkligheten, och det triggar ju våra primitiva hjärnor på något sätt liksom. Ja, men jag tänker också på innehållet liksom. Absolut, alltså, men där har du ju liksom, om vi kombinerar det med AI, så det finns ju AI-influencers nu som tjänar miljoner kronor liksom. Och koppla på deepfakes och modeller, alltså det kan ju skapas content, vilket säkert redan görs, som är liksom totalt skräddarsytt för att, som du säger, man ska tycka en eller annan sak. Ja, visst är det så. Ja, herregud. Ja. Men hur navigerar man, eller liksom, hur tänker du som förälder där? Liksom, har vi några föräldratips kring AI, du som är insyltad i det? Ja, nej, men det är väl att inte låta sina barn använda de här apparna för mycket. Och att man ska följa de här, vad ska man säga, åldersgränserna som finns. Jag tror TikTok har 12 år som åldersgräns. Jag tycker det är för lågt. Det borde vara 40-årsgräns. Ja, precis. Nej, det borde inte. Min personliga, jag skulle nog tycka att vi kunde klara oss utan TikTok. Men problemet är ju att TikTok, de kunde ju hacka vår hjärna så bra att det blev snabbt, och då fick YouTube och Insta panik och copy-pasta samma formel. Så att du har ju den skiten också i de plattformarna. Ja, den är överallt. Så även om, som i mitt fall, liksom, jag har väldigt curated min egen, liksom, min feed på YouTube. Så jag får väldigt så här, innovations- och entreprenörskap och roliga och intressanta saker. Liksom. Ja, och då är det bra. Det är jättebra. Men sen så kommer de här shortsen. Och de är ju verkligen, att i början med så är det ju bara repurposed från TikTok. Men det är ju verkligen liksom, men det är träningsvideos och det är liksom, det är brudar i yogabyxor och det är liksom så här, för att de ser, här är en man som är 43 och liksom, så här. Så att, och det kan man inte stänga av. Nej, det går inte. Nej. Så att som förälder, jag har inga problem med att barn
inom rätt kontext titta på YouTube för att det finns så himla mycket positiva saker. Ja. Man kan lära sig vad fan som helst, vilket är jättehäftigt. Ja. Men sen kommer ju det där in där också som liksom fluff och spam och då blir man fast. Just det. Mm. Nej, det är inget roligt alls. Nej. Det är verkligen inte. Det är väldigt svårt för barn att skydda sig mot det där. Och det var ju lite kul för nu märker man, nu vill ju många gå tillbaka till dumtelefoner, alltså till telefoner som inte har massa funktionalitet. Och det kan jag ju säga att jag kommer inte ge vi har ju en 3-åring också, hon kommer inte få en smartphone så tidigt som vår äldsta dotter fick, kan man säga. Det tror jag är bra att inte ge dem. Så att om det kan bli lite poppis med dumtelefoner igen så är det bara bra, tror jag. Nokia igen. Ja, men exakt. Fast kanske snygga sådana liksom. Men liksom ändå lite coola funktionaliteter. Men inte hela den här öppna världen på något vis. Utan, men lite snyggare utförande tror jag skulle vara bra. Mm. Snake i färg. Ja, men exakt. I 3D. Klassiker. Om vi börjar liksom runda av då. Vad har vi lärt oss? Vad har vi för summering av det här samtalet som man kan ta med sig? Ja, nej, men nummer 1 det är ju att ta AI på allvar som företagare. Att inte gå miste om och tänka att det är någon annan eller att det är ett IT-problem. Utan att lär er i ledningsgrupperna, lär er grunderna själva. Se till att hålla koll på ert data så att ni kan göra AI-tjänster. Hela ledningsgruppen, alla behöver inte vara intresserade av AI eller sådär, men som verksamhetschef så måste man lära sig hur använder man AI på bästa sätt i sin verksamhet. Och tänk ökad produktivitet och nya intäktsströmmar. Tänk skala upp företaget, att kunna ta hand om fler ärenden, att kunna skala upp företaget och inte utan att behöva kicka personal. Alltså anställ inte flera, utan ta hand om mera utan att anställa flera. Så skulle jag väl summera. Men arbetsmarknaden är också lite tuff just nu. Ja. Så att om vi kan lyfta produktionen och effektiviteten så kanske vi också kan anställa fler faktiskt. Absolut, ja. Och det är ju positivt för samhället också i dessa tider. Men det skulle vara negativt om vi måste om vi skulle behöva säga upp massa människor för att vi automatiserar massa processer för att ta bort människor. Då skulle jag hellre vilja se att man i andemeningen använder sig av AI för att kunna öka produktiviteten på de människorna som man faktiskt har i företagen idag. Det är ju väldigt vist, tycker jag. Ja, tack. Tack Mr. Peter Nudge för att du kom hit. Tack så mycket, vad schysst. Och till lyssnaren eller tittaren, glöm inte att like och subscribe och allt sånt där. Såklart.